Hej, nu ska jag lära en kanonbra chipövning för att få bra loft genom hela rörelsen och få bra rytm. Så här, mycket problemet är vad högerhanden gör. Det kan vara en del av problemet att börja flippa den eller hålla den, pressa den för mycket. Pressa för mycket, för lite loft i klubban. Försök behålla loften. Gör så, ställ upp er, ta högerhanden på det sättet. Där, öppen, mitten av handen, vila på greppet. Försök behålla den positionen genom hela rörelsen. Där och där. Dit, dit och dit. Många problem med att börja flippa den så kommer den lätta. Eller hålla den för mycket, tappa den. Ställ upp det där, öppna höger handen. Känn att den... Bara gå på det sättet genom att kroppen är motor. Där. Dit. Och dit. Så blir det en jäkligt bra träff. Och den till. Där, vanligt grepp. Öppna upp höger handen. Kroppen motor. Höger hand är bara passiv. Prova den övningen hemma. Kommer du få bättre chipning. Lycka till. Tack.